sketch. Never try. Ông tác này. Ông tác này nhỉ. Ok. Tôi mà vinh đi. Förresten, försök inte skylla ifrån dig. Ska vi ta det? Jag har lite mer långt åt taggen. Ja, exakt. Shit. Bra. Man kanske såg mig här. Vet du. Ja, det räcker. Såg man mig här? Jag tror det, för de första. Lite högre upp, lite högre upp. Ja,
Vart kom den? Va? Ja, vi kör.